Vi på Jokkmokk Foundation har valt att investera i hungerprojektet därför att vi vill hjälpa människor att själva förändra sina levnadsvillkor på ett sätt som är långsiktigt hållbart. Och där tycker vi att hungerprojektet jobbar efter en mycket bra modell. Det handlar inte om renodlade gåvor och det handlar inte om att vi från västvärlden kommer och talar om för våra medmänniskor i utvecklingsländerna vad det är de behöver. Utan det handlar om att lokalbefolkningen själva tar beslut kring vad är det vi behöver mest utav allt för att skapa oss själva en drägligare tillvaro. Trots att det går emot våra riktlinjer eftersom vi normalt sett endast ger finansiellt stöd i max 3 år så har vi investerat i hungerprojektet och deras verksamhet i Ghana sedan 2007. Hittills har vi investerat $500,000 och vi har nyligen tagit beslut om ytterligare $150,000. Och det har vi gjort för att vi vill säkerställa att just det specifika epicentret som är mottagare av vår investering ska kunna landa mjukt och uppnå nivå av självförsörjning. Något som dessutom har varit väldigt lockande för oss i vår investering har varit att det har funnits en annan finansiär med i bilden som har varit beredd att matcha våra investeringar, vilket har gjort att vårt bidrag har blivit dubbelt så mycket värt. Det är vår erfarenhet att fysiska besök till de organisationer och projekt som vi stöttar är av stor vikt för alla inblandade parter, både för oss, organisationerna och den lokala befolkningen på plats. Tidigt i vårt samarbete med Hungerprojektet så genomförde jag en studieresa till Hungerprojektets verksamhet i Uganda där jag med egna ögon fick ta del av arbetet på fältet. Och det som nu står på agendan i vårt samarbete med Hungerprojektet är ju då ett studiebesök till det specifika epicentret i Ghana som vi har stöttat under den här perioden, vilket jag ser fram emot mycket. För det är alltid man kommer hem med många minnen och erfarenheter som man bär med sig i livet. Man får perspektiv på sin egen tillvaro.